Мову хмоп, ще смів да захист. Ще на край сунот мін да. Under några dagar har vi varit på en evangelisations- och missionskonferens här i Tbilisi i Georgien. Vi har haft 6 möten med fulla auditorier med sammanlagt över 3000 deltagare på de olika mötena. Det har varit människor från olika delar av Georgien och dess områden som Adjarien, Megrelien, Kacheti. Men också från republikerna som heter Abkhazien, Armenien, Ryssland och till och med en grupp med 30 förebedjare från Sverige har varit med på resan och hjälpt till med själavård och bett för sökande under eftermötena. Huvudtalare på den här konferensen har broder Ren och broder Jon varit. Broder Jon är ju också känd som den himmelske mannen. Vi är väldigt glada över att hälsa er välkomna till det här programmet. Jag är väldigt glad att ni är med och tittar på vårt program. Tack så mycket. Prisa Gud att jag kan vara med i det här programmet. Ja. Jag skulle vilja börja med att fråga dig, broder Ren. Vilka är de starkaste intrycken du har från den här konferensen i Tbilisi? Det som har haft det största intryck på mig personligen har ju varit det stora nummer av ungdomar som har varit med och som har varit så mottagliga för Guds ord och de utmaningar som har delats ut, så de har tagit till sig och de har kommit fram för förbön och så jag vill överlåta mitt liv att tjäna Guds vilja för den här generationen. Så det här har varit en väldigt stark intryck på mitt hjärta. Okay. Broder Jun, vi har ju under konferensen hört att det finns väldigt många onådda folkgrupper i Kaukasien. Hur har du upplevt den andliga atmosfären i det här området med de olika folkgrupperna? When I have been, even before I, innan jag kom hit så bad jag mycket för de här mötena. Och Gud talade till mig att han har en mycket specifik plan för dessa länder, och speciellt för det här landet. Och det som Herren talade till mig är det här att Guds rike är som en deg som Gud kommer att förbereda och som börjar expandera. Det var inte enkelt för mig att komma till Georgien. Det var mycket problem på vägen och jag upplever att det var fienden som försökte hindra oss att komma. Och jag vet att många bad för situationen, både här i Georgien och vi bad i Europa för att det här skulle lyckas. Och nästa morgon, på fredag morgon 4:59, så kom Herrens ord till mig och han talade mycket tydligt att du kan gå, nu är dörren öppen, du ska gå in i det här. Och 就从另外一条路，感谢主，虽然难，
Hemnen, och vi bestämde att vi ska testa en annan rutt att komma till Georgien. Och det var inte så enkelt det heller, men det lyckades med Guds hjälp. Och det budskap som jag fick från Herren, det var att jag ska utmana människor att överlåta sina liv, att de ska bli verkliga lärjungar för Herren. Och det budskap som jag fick från Herren är att jag ska kalla människor till att de ska gå ut och evangelisera, gå ut och missionera. Och när de går ut med evangeliet så ska de också lägga sina händer på sjuka och de ska hela sjuka människor i Jesu namn. Tror ni att alla de här ungdomarna nu som finns i Kaukasien, som ber för sina grannländer som Iran, Ryssland, Turkiet, att de kan komma att betyda någonting för de här onådda områdena i sina grannländer, broder Ren? Vad tror du? Absolut. Jag ser att det finns nästan oändliga resurser i det här landet när det gäller människor, unga människor som är utbildade, som är passionerade av Gud. Och jag ser en otrolig potential i det här landet, och jag tror att det är därför Gud har gjort det möjligt att vi kan ha en sån här sammankomst tillsammans. Broder Jun, under konferensen så har ju du berättat väldigt mycket om väckelsen i Kina som ett exempel till de här människorna. Vad händer i Kina idag? Fortsätter väckelsen? 现在中国怎么样? 现在还有没有人 信耶稣的? 现在复兴的这个风啊还是有没有对啊? 神给中国开始就是一个传福音的意向, 中国人需要耶稣。 Den här väckelsen började ju med det att Gud gav den här visionen till de kristna i Kina, att varje människa i Kina måste få höra evangeliet. Och kärnan i den här visionen var att Gud gav en riktning till den här, att ni ska börja från östra Kina och ni ska gå väst och ni ska fylla hela landet med evangeliet. Under de första årtionden av väckelse så arbetade vi ju enbart inom Kinas gränser. Vi ville fylla hela Kina med evangeliet. Men nu har vi kommit till en annan tid. Nu är det en del av kinesiska missionärer som har börjat, de har lämnat Kina och de går till de här länderna som angränser sig till Kina, väster från Kina. 过去的复兴是在中国的国内汉族里面，现在在中国有上差不多有六百个不同的少数民族，这是不是官方，官方不是五十六个，那在不同的少数民族开始复兴。 I början så var väckelsen bland han kineser
enbart. De sista åren, kanske de sista 10 åren, så har vi sett hur den väckelsens eld har börjat brinna bland de över 400 non-han-kinesiska minoritetsgrupper som finns i Kina. Kan du nämna några av de här minoritetsfolken som har berörts av den här väckelsen? Ni nämner så i sig minso, de minns att Zhongguo ni kjöde sig att de dan chung i Qing sen de gå jag tog sen. 台北感受到最明显的一件事情， 这次打过是一个比较最难攻击的攻破的一种堡垒， 就是西藏和新疆地区， 这就是达赖喇嘛， 他这种或包括苗族、藏族， 这些民族。 So vi har Zhaozhou, vilket är den största minoritetsfolk. Nästan 20 miljoner. Och sen har vi Uyghur Zhu, folkgrupp. Och sen har vi Miao. And then we have the Tibetan people groups uppe i Himalaya. Om vi tänker då på den här väckelsen som drar fram, så måste ju det skapa en hel del behov bland de nya kristna troende. Hur är situationen när det gäller biblar och bibelbrist, broder Jun? Är det brist på biblar fortfarande? När sen jag fortsätter med Matonien, sen i Zhongguo, bao guo han zu, ye bao guo si zao zu min zu, hai xu yao bu xu yao wo men bang wang sheng jin de. 圣经呢，过去也过去这里帮助圣经基本上都是中文汉语的。现在在不同的少数民族福音走到哪里，我们觉得说哪地的应该有哪地民族当地的语言的圣经。所以对圣经方面，在这大使命之中，永远是不够的。I would nog säga att det här är en endless behov. Ju mera folkgrupper nås av evangeliet, så uppstår ju ett nytt behov. Vi måste få fram Guds ord i deras modersmål. Så nu har vi inte bara behov av miljoner kinesiska biblar. Nu har vi behov av få biblar i alla dessa folkgrupper som vi arbetar bland. Mm. När ni sänder ut missionärer till helt onådda områden och obrutna fält, hur arbetar man? Man kan ju inte ha öppna kampanjer och massmöten och så här, broder Ren. Hur är det man arbetar rent konkret? Kan du ge något exempel? Det enda sättet som fungerar, det går i många av dessa länder, så går det inte, om folkgrupper, så går det inte öppet att förkunna överhuvudtaget, utan du måste bli en vän med de lokala människorna. Och de kinesiska missionärerna, de går mitt bland folk och de börjar hjälpa människor. De arbetar gratis på fälten eller de hjälper dem i hemmen och bakar och tvättar deras svett. Och så länge att människorna börjar fråga, varför gör ni detta? Varför tar ni inte betalt? Och genom den här demonstrationen av Guds kärlek så får de vänner. Och sen börjar de fråga, det måste ju finnas någon orsak varför ni är. Och då berättar de evangeliet. Och människorna är väldigt öppna för att de här kinesiska missionärerna, de möts ju mycket av hat. Och på grund av det, för att många av dessa folkgrupper har varit nedtryckta av den kinesiska, så de måste gå överbord till en hel, vara överfyllda med kärlek och omsorg och vara hjälpsamma för att de ska kunna vinna den här människorna. Men den här modellen är ju faktiskt den bibliska modellen, och den fungerar i alla samhällen, i alla sammanhang. Jag tror att våra tittare är väldigt intresserade av att få höra, hur är judarnas situation i Kina? Finns det judar? Är det väckelse bland dem? Är de intresserade av kristen tro eller att återvända till Israel? Kan du berätta något om judarnas situation i Kina? Ja, absolut. Det här är ju väldigt kärt för oss och för de husförsamlingarna i Kina. Nu är ju staden Kaifeng i Hunan
det centret där det finns mest koncentrerat av judar. Nu går det ju runt många rapporter om hur många judar det finns i Kina. De finns inte registrerade som ett folkeslag alls i Kina. Men så vitt vi vet så finns det nog mellan 800 och 1000 familjer kvar av, som är av judisk härkomst. Och vi har redan sedan över 14 år så har vi haft evangelister som arbetar. Och de har lett hundratals av dessa, flera hundra av dessa kinesiska judar till en levande tro till Jesus. Och vi fortsätter arbeta med dem. Och de har ju ingen motstånd till evangeliet. De är väldigt öppna för evangeliet. Ja, det låter positivt. Mm. En sak som jag skulle vilja fråga broder Yun, det gäller ju lite grann det här med förföljelsen av kristna i Kina. Kan det vara så att förföljelsen leder till väckelse? Eller vad tror du väckelsen beror på? Vad är det som gör att Kina är förföljt? Det har ingenting direkt med förföljelsen att göra. Utan början till en väckelse att det måste finnas en grupp av människor som hör Herrens röst, som kallar dem att de ska gå ut och vinna själar, människor till och oberoende av de omständigheterna. Och det är klart att när de börjar gå ut och de börjar förkunna evangeliet så uppstår ju det förföljelse på grund av det. Och förföljelsen gör det att de här människorna, de går i bön. De lär sig att be mitt på grund av förföljelsen. Och bönen föder fram även mer väckelse. Jag känner verkligen att vi skulle behöva mer av det här i Sverige och Skandinavien, hur kristna ber och verkligen överlåter sina liv till Herren. Broder Ren och broder Jun kommer att göra en mötesresa till Sverige och olika församlingar i vårt land mellan den 12 och 20 oktober. Följ gärna annonsering i kristen press. I Ljus i Öster så kommer du att få se var och på vilka platser de här gudstjänsterna och mötena kommer att ordna. Vi ser verkligen fram emot ert besök i Sverige och vi hoppas att Guds ande ska få verkligen smörja er och påverka hela det kristna Sverige. 我们在瑞典已经开始预备了，你们10月份呢，你们要来到瑞典，我们已经开始为你们祷告，我们就是不断的恩膏，你们来到瑞典的时候，你们有种圣灵受的意向啊，你们就发生的意向给了瑞典的教会。阿门，我也是在祷告，渴望能够带着圣灵的火把新鲜的话语，我们瑞典也好和中国回归了他们的意向。 Jag har redan börjat be för det att när vi kommer så är vi brännande av Guds eld och har en levande vision och en commission att ge till människorna så att de reser sig upp och vi kan tillsammans hand i hand arbeta för den fullföljelsen av missionsbefallningen. Amen. Jag tror verkligen vi behöver det här budskapet i våra svenska församlingar. Tack för det här fina samtalet som vi har fått ha med er. Må Gud välsigna er och välkomna till Sverige i oktober. Tack så mycket.